Hej och hjärtligt välkomna till den här videon där vi kommer att prata om linjära ekvationssystem och hur vi löser dem grafiskt. Man kan lösa ekvationssystem på olika sätt. Det finns både grafiska metoder då som vi kommer att titta på idag, men också algebraiska där man så att säga räknar ut svaret. Och ja, innan vi börjar prata om grafisk lösning till ett ekvationssystem så kan det ju vara bra att veta vad ett ekvationssystem är överhuvudtaget. Så låt oss titta på den här ekvationen som vi har här uppe. X plus y är lika med 10. Om man jämför med ekvationer som ni har stött på tidigare i matematik 1 exempelvis, så finns det ju en sak som skiljer här, och det är ju att vi har inte bara en okänd variabel utan vi har två okända variabler, x och y. Det kan vara några andra variabler, a och b eller n och m, det spelar liksom ingen roll. Men genom den här genomgången och också vanligt i uppgifter så där är att man använder x och y, men det behöver inte vara x och y bara så ni vet om det. Men vi har två okända variabler. Vad kan man säga med en sån här ekvation då? Ja, det hjälper ju liksom inte att lösa ut en variabel här. Vi kommer inte kunna få ett värde på x och y som endast gäller för den här ekvationen, utan en närmare titt så ser man att det finns oändligt många lösningar. Jag har skrivit här som exempelvis, om vi väljer att x är 2, då ser ni att y kan vara 8. Om x är minus 1 så måste y vara 11. Och jag kan ju hitta hur många sådana här par som helst som uppfyller den här ekvationen. Så att har man en ekvation med två obekanta så den säger liksom inte så mycket, eller det är inte så, det går liksom inte att lösa den. Den har hur många lösningar som helst. Om vi däremot introducerar då ytterligare en ekvation som innehåller samma variabler, det är viktigt, det måste innehålla samma variabler. Så vi har två stycken olika ekvationer. Då visar det sig att vi kommer kunna lösa de här ekvationerna och lista ut för vilket värde på x och y som uppfyller båda ekvationerna. Då kommer vi liksom hitta ett specifikt värde. Men det kan vara så, vilket vi kommer se, att ekvationssystem som det här kallas då, när vi får ett system av ekvationer, det vill säga flera ekvationer som innehåller samma variabler, så kan det vara så att antingen så har vi distinkta lösningar eller så kan det faktiskt sakna lösning, och vi kommer se för vilka villkor det gäller då när det saknar lösning. En generell sak som är ganska bra att känna till, det är att man behöver lika många ekvationer som man har okända variabler. Och nu är det så att i matematik 2, oavsett spår, chansar jag lite grann nu, men så är det så att man löser inte med fler än två. Tidigare var det så att upp till tre variabler på C-spåret, det vill säga om man läste 2C, så skulle man kunna lösa upp till tre stycken okända variabler. Då behöver man ju tre stycken ekvationer då, tre olika ekvationer med de här variablerna, att de finns med där. Men jag kommer visa i algebraisk metod hur vi kan lösa sådana, men det kan nog ses som lite överkurs. Men idag är det ju grafisk lösning. Skulle man lösa med tre stycken variabler med grafisk lösning så blir det inte ett vanligt koordinatsystem med två axlar som ni är vana vid, ett tvådimensionellt, utan då blir det ett tredimensionellt koordinatsystem med tre dimensioner. Och ekvationerna kan då, vad heter det, illustreras som plan i det här tredimensionella koordinatsystemet, och där alla de här planen har en gemensam skärningspunkt, där har vi också lösningen. Men som sagt, vi får se om jag tar det som en separat video som överkurs för de som är intresserade. Hur som helst, så ett ekvationssystem, det är alltså att vi har flera ekvationer som innehåller samma variabler, kan man säga, enkelt sagt. Och uppgiften är då normalt sett att vi ska lösa de här. För vilka x och y gör att båda de här två ekvationerna stämmer. Då ska vi titta på hur vi gör när vi gör det här grafiskt då. Här pratar jag lite grann om, jag vill inte läsa rakt upp och ner, men här pratar jag lite grann om det här
att två variabler, vi kommer kunna representera de här två ekvationerna som två funktioner faktiskt. Och helt vanliga funktioner, och funktioner kan vi rita ut i ett koordinatsystem. Så när vi har två ekvationer så kan vi representera dem som två funktioner. De kommer vi kunna rita ut, och då visar det sig att lösningen, det x och y-värdet som stämmer för båda de här, det är där de två funktionerna skär varandra. Den skärningspunktens x och y-koordinat, x-koordinaten är lösningen på x och y-koordinaten är lösningen på y i de här ekvationerna. Så det första man gör, det är att om vi ska representera ekvationerna som funktioner, så måste vi skriva dem på y är lika med kx plus m-format, det vill säga så som man skriver räta linjer. Så man får helt enkelt lösa ut y ur sina ekvationer, och sen så ritar man upp och så hittar man skärningspunkten. Svårare än så är det inte. Så här har jag skrivit ett exempel då. Säg att vi har gjort det här. Vi löser ut båda ekvationer, löser ut y i båda ekvationerna. Vi ritar upp det i, jag kommer använda GeoGebra. Kommer ju visa hur vi gör detta alldeles strax med exempel. Och så låtsas vi att de skär varandra i punkten 4,8, de här två funktionerna. Då är helt enkelt lösningen på ekvationssystemet x lika med 4 och y lika med 8. Viktigt att veta är att precis som med ekvationer så kan man ju alltid pröva sin lösning. Om man har tid på ett prov eller ett nationellt prov, så kan man ju alltid pröva att stoppa in, ersätta x med 4 och y med 8 i sin ursprungliga ekvation eller ekvationen, ni kommer ju ha två stycken då, och se att vänster och högerled blir lika. Då har ni ju rätt. Blir de inte, så får ni göra om och göra rätt helt enkelt. Nu då så är det ju så här att att lösa ekvationssystem grafiskt är ingenting ni kommer göra. Och så undrar ni nu, men va? Du har ju en hel video om det här. Ja, ska ni lösa ekvationssystem på prov, så kommer det i princip aldrig vara att ni ska gå tillväga så som jag kommer visa nu. Men ni ska kunna det. Varför ska ni kunna det? Jo, för att ni ska kunna lösa uppgifter som går åt andra hållet. Ni får redan ekvationssystemet utritat som två funktioner och ska förstå att det är en representation av ett ekvationssystem, så ni ska kunna gå bakvägen. Och jag har gjort sådana frågetyper, så ni förstår vad jag menar. Men det jag kommer visa nu, egentligen så kommer ni väldigt sällan få uppgifter av den typen att ni ska ta de stegen. Men jag har också gjort exempel och visat på hur uppgifter brukar se ut när det kommer till den här förståelsen att man kan representera ekvationssystem grafiskt. Så, låt oss titta på ett exempel som jag har gjort här nu då. Så här har vi ett ekvationssystem. Normalt sett så brukar man också sätta sådana här klammer på. Lite snyggt. Och jag brukar personligen skriva utanför den här klammen ekvation 1 och ekvation 2. Och när jag liksom peta på dem och gör om ekvationerna eller lösa ut någon variabel, och ni ska se senare vid andra metoder att vi kan manipulera de här ekvationerna, då är det bra att veta och hålla koll på vilken ekvation är det jag håller på att manipulera, och därför så döper jag dem till ekvation 1 och ekvation 2. Då blir det väldigt tydligt. Så om vi tittar på den här då, bara för att inte ta för många steg, vad är det jag har gjort här egentligen? Jo, jag har slängt över mina 6x i högerledet och byter de tecken. Är ni med på det? Så då blir det plus 6x där. Och sen så har jag delat båda led med 2. Då får vi ju bara y där. Vi får 3x där och vi får 11 där. Jag hade kunnat skriva 11 där. Det här är ju 22 genom 2 blir ju 11. Så att det är så jag har fått fram ekvation 1. För målet är nu, skriv om ekvationerna som två linjära funktioner. Och på så sätt kommer vi kunna rita ut dem. Och den andra här, den är ju ganska enkel om vi tittar på den. Oj. Där flyttar jag över y:et och då byter det tecken och blir positivt. Och här har vi ju löst ut y. Sen väljer jag bara att skriva y. Jag börjar med att skriva y i vänsterledet, men ni ser att de två är ekvivalenta med varandra. Y är lika med x plus 5, det har vi här nere. Så de här två går ju alldeles utmärkt då att rita upp i GeoGebra.
Jag kommer alldeles strax visa hur jag gör det. Men jag visar bara det här exemplet. Jag har tagit en skärmdump här. Så här har jag skrivit in dem. Och när ni skriver in dem i GeoGebra så kommer GeoGebra att ange en variabel för det här objektet. Så här skriver jag bara in y är lika med 3x plus ja, 11 skulle jag givetvis skrivit där. Men 22 genom 2. Och så trycker jag Enter och automatiskt så döper GeoGebra då den här funktionen till funktion f då, eller som ett objekt. Likadant skriver jag in den här i ett annat fönster och vi är uppe och jobbar i funktionsdelen. Så ni är inne på rätt. Och sen så använder jag kommandot skärning och då så ska man bara skriva då parentes det ena objektet komma det andra objektet och de heter ju f och g här så då skriver man dem. Och så får man ut skärningen och då är det så att där har ni då x-koordinaten för skärningspunkten. Ni ser också här borta grafiskt när ni tittar på bilden. X-koordinaten är minus 3. Så x är lika med minus 3. Och y-koordinaten är 2. Och detta är alltså lösningen på ekvationssystemet ovan här. Och skulle vi pröva nu, vilket går ganska snabbt, om vi ersätter y, vi tittar på ekvation 2 här. Jag behöver inte göra det på båda men det kommer stämma. Men om vi ersätter y med 2 här. 2 är lika med x är minus 3 och så har vi plus 5 där. Och då ser ni, okej, det stämmer. Och det hade stämt även för ekvation 1. Så man kan alltid testa sin lösning så ni sitter med ett eget facit kan man säga. Se om vi har en uppgift från scratch här. Nej, det har vi inte. Så jag visar faktiskt hur jag hade gjort detta här nu. Så, vi går in här. Jag är inne på exam.net/matematik. Det är ofta den plattformen kanske ni gör prov, vad vet jag. Så därför använder jag den här så ni ser. Tryck på den här cirkeln, det står GeoGebra och så kör ni GeoGebra Classic. Och sen ser ni till att ni är i funktionsfönstret här uppe. Ser ni det? Det är som en funktion där. Och får bara kolla här nu hur den såg ut. Y är lika med 3x plus 22 genom 2 är 11 så jag skriver plus 11. Y är lika med 3x plus 11. Då skriver ni bara det. Y är lika med 3x plus 11. Trycker Enter. Så ritar GeoGebra ut funktionen här. Här har ni den. Och den döper den automatiskt till objekt f här. Vad har vi sen då? Y är lika med x plus 5. Då skriver ni y är lika med x plus 5. Trycker ni Enter. Och så kommer den funktionen att poppa upp där. Skulle ni inte se skärningen så får ni ju... Ni behöver egentligen inte se skärningen för att lösa uppgiften. Men annars så får ni ju zooma ut och in här med hjulet. Man kan också trycka högerknappen och ritområde. Och säga exakt hur man vill sätta skalan här då. Här uppe. Så att ni ser den. Men ni behöver inte se den för att kunna utföra det här kommandot. Så jag skriver bara skärning. Och så ser ni att det kommer upp lite förslag här. Så håller ni bara muspekaren över skärning så är det objekt, komma objekt ni ska välja. Och då är det de här bokstäverna som står absolut första som GeoGebra har deklarerat de här funktionerna eller angett den objektet har de döpt till f och g. Så då skriver vi bara f, komma g och då ser ni svaret kommer redan där men jag trycker enter. Och sen så har ni då den här punkten här, skärningspunkten, minus 3 och 2. Så x-koordinaten är lösningen på x i ekvationen och y-koordinaten är lösningen för y i ekvationen. Och det är viktigt att ni avslutar uppgiften. Ni får inte skriva det i koordinatform så här, då får man fel, utan man svarar så här. Det är oerhört viktigt, det är många som slarvar det. Men som jag sa innan så är det väldigt sällan att ni ska lösa, jag menar har ni tillgång till GeoGebra så löser ni inte ekvationerna på det här sättet utan jag kan bara snabbt, jag ska egentligen göra en egen video med det. Men om ni har tillgång till GeoGebra då behöver ni inte hålla på och kladda precis som jag har gjort här utan då går ni bara in i kassläget här uppe, det symbolhanterande läget. Så jag kan visa snabbt bara för att så y är lika med, nu är jag inne i, ser ni här uppe, jag tryckte på x är lika med, det är symbol, oj. Y är lika med 3x plus 11. Trycker vi Enter. Och vad har vi den andra på? Y är lika med x plus 5. Y är lika med x plus 5. Och så håller ni inne kontroll.
Ni trycker på en först här vid sidan, en av ekvationerna, och sen håller ni inne kontroll, trycker in den andra. Och sen så trycker ni, beroende på om ni vill ha en exakt lösning eller en numerisk lösning, det är den här ungefär lika med. Men i det här fallet så vet jag att det är jämna och fina siffror, så jag kan ta en exakt lösning här. Och titta, då spottar ju, jag tryckte alltså på den här knappen här uppe, x är lika med röda lika med tecken. Då spottar GeoGebra ut exakt lösningen på ekvationssystemet här. X är minus 3 och y är 2. Så det finns ingen vits med att göra uppgifter där ni ska lösa det grafiskt om ni har tillgång till ett grafverktyg med symbolhanterande egenskaper. För då använder ni de symbolhanterande egenskaperna och kassläget här. Så, varför ska ni kunna detta då? Jo, ska jag svara på nu. För uppgiftstyperna som snarare är vanliga ser ut så här. Ska nämna en sak förresten. Om vi bara går tillbaks här. Om ni löser ut då y här för att se vad det är för funktioner så att ni kan rita upp dem. Så är det ju som så här att det finns lite olika scenarion. Antingen så får ni två olika funktioner där k-värdena är olika. Om k-värdena då, ni vet koefficienterna framför x-termen, om k-värdena, det vill säga lutningen för de här två linjerna, om de är olika så kommer de ju att skära varandra i en punkt. Om vi har samma lutning men olika m-värden, då innebär det ju att de, jag kan visa här, då innebär det att linjerna har samma lutning såklart, om de har samma k-värde, då kommer de aldrig skära varandra, då går de ju parallellt så här. Om man får ett sånt scenario, då vet man att det här ekvationssystemet kommer sakna lösning, för är de parallella så kommer de aldrig skära varandra. Skulle det vara så när ni löser ut de här funktionerna att det faktiskt blir samma funktioner, att ettan och tvåan ser exakt likadana ut, ja, då har ni ju aldrig haft två olika ekvationer från början, utan de var egentligen en och samma ekvation. Och vad sa jag, om vi har en ekvation med två obekanta? Ja, det har oändligt många lösningar. Så det är lite specialfall som ni ska också kunna känna till då. Då ska vi se. Låt oss göra de här lite snabbt och lätt. Tre exempeluppgifter. Vilken lösning har ekvationssystemet och vilket är ekvationssystemet? Jättevanlig fråga på nationella prov. Vilken lösning? Ja, det ska ni ju kunna nu. Då är lösningen skärningspunkten här. Så ska jag skriva ut den, eller blir det för kladdigt? Jag skriver den här. Den har x-koordinat minus 1 och y-koordinat 2. Så att då vet ni att vi ska svara inte i koordinatform så här, utan vi ska skriva att x är lika med minus 1 och y är lika med 2. Så oavsett hur det här ekvationssystemet har sett ut från början nu, så vet vi att det har de här lösningarna. Men nu kommer vi till frågan, vilket är ekvationssystemet? Ja, då ska vi bara spola tillbaks tiden. Tänk här. Här hade vi ritat ut dem, men hur kom vi fram till våra, alltså vilket är ekvationssystemet? Ja, men det är ju de här två funktionerna, för att de här två funktionerna, även om vi har löst ut y, så är ju de här två funktionerna exakt samma sak som de här två ekvationerna, vi har bara manipulerat dem lite. Med andra ord, kan vi lista ut vad det är för funktioner som är utritade, så är det vårt ekvationssystem, punkt slut. Superenkelt. Så då får man ju gå tillbaks till lite matte 1-kunskaper här då. Vad har vi för två räta linjer här? Vi måste ta fram deras ekvationer. Och jag har valt ganska enkla exempel, så det ska gå fort här. Det kan ju vara svåra exempel med när ni behöver räkna ut k-värdet och så vidare. Men här är det lätt att läsa av. Så om vi tittar på den här, så kan vi se att den har ett m-värde på 4. Så y är lika med någon koefficient framför x, det vill säga lutningen, men vi har i alla fall ett m-värde på 4, för det är där linjen skär y-axeln. Vad är lutningen då? Ja, om vi ställer oss på en punkt som är lätt att läsa av, vi kan ta skärningspunkten här och så går vi ett steg till höger,
Så många steg det är lodrätt nu då, det vill säga rakt upp eller ner för att komma tillbaks till linjen, det motsvarar k-värdet. Så om vi går ett steg till höger här nu, pang, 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 så ser ni att vi behöver gå två steg upp här. Så där har ni ju k för den. Och två steg upp är ju positivt. Skulle man stega ner så är det negativt. Så vi har en lutning på 2. Så det är en ekvation. Så får svara på den andra uppgiften här nu. Så här har vi den ena ekvationen i ekvationssystemet. Kör vi nästa. Vi tittar på den här linjen. Vad är det för linje då? Ja, vi kan väl göra likadant. M-värdet är lätt att läsa av. Så vi har någon koefficient framför x, det vill säga lutningen. Och sen så har vi m-värde 1. Om vi då ställer oss på en punkt här, jag kan ta här borta nu. Om vi går ett steg till höger, man steg alltid ett steg till höger för att lista ut k-värdet. K-värdet är nu hur många steg det är lodrätt för att ta oss till linjen igen. Ja, i det här fallet så behöver vi gå ner så vi får ett negativt k-värde. Och k-värdet blir då lika med minus 1 för vi går ner ett steg. Det blir minus. Minus 1 eller bara minus här, för jag behöver inte ha med ettan framför det. Det är ju samma sak att skriva minus. Den finns ju med här framför utan att vi ser den. Så där har vi den andra ekvationen i vårt ekvationssystem. Så här är ekvationssystemet som har den här lösningen ovan. Väldigt, väldigt vanlig uppgift. Lär er den om ni är rädda för att ni inte ska bli godkända i den här kursen, så lär er åtminstone den här uppgiften, så har ni förmodligen ett par gratispoäng på nationella provet. Ska givetvis förstå vad ni gör också. Nästa då. En grafisk representation av ett ekvationssystem visar att linjerna skär i 2 minus 1. Skulle det kunna vara ekvationssystemet nedan? Så här har jag twistat lite på det. Och vad är det för kunskaper då som man behöver för att lösa den här? Okej, vi har ett ekvationssystem. Vi har fått det. Och så har vi fått att den grafiska representationen av det här ekvationssystemet skär varandra, de två linjerna skär varandra i den här punkten. Då ska vi ju veta att det här ekvationssystemet ska då ha lösningen x är lika med 2 och y är lika med minus 1. Och om det skulle kunna vara detta, ja, vi behöver nu inte hålla på och lösa ut y och rita upp de här och se om de skär varandra i den punkten. Det skulle man ju kunna göra, men det är en onödigt lång process. För om vi vet en påstådd lösning här så kan vi ju bara ersätta x och y och se om vänster- och högerledet stämmer. Vi prövar helt enkelt lösningen här och se om det stämmer. Så då gör vi det. Så den översta ekvationen blir då 2 gånger x som är då 2 här borta minus y som är i sin tur minus 1, så har vi minus y och det ska vara lika med 5. Stämmer detta? 2 gånger 2 är 4, minus minus blir plus, så 4 plus 1 är 5 och 5 är lika med 5. Ja, det tycker jag känns okej. Vi tittar på den andra ekvationen, så det ser lovande ut detta. Då har vi 6 gånger y och y ska vara minus 1. Är lika med minus 3 gånger x som är 2 plus 1. Här får vi då 6 gånger minus 1 är minus 6. Minus 3 gånger 2 är minus 6. Minus 6 plus 1 det är minus 5. Så här har vi att minus 6 är lika med minus 5. Nej. Så. Den stämde inte. Så det hade inte kunnat vara det här ekvationssystemet helt enkelt. Så svar. Nej, får vi helt enkelt skriva bara. Kan det vara ekvationerna nedan? Nej, det kan det inte, för att de här lösningarna uppfyllde inte båda ekvationerna, bara den översta. Och så tar vi den sista här. Som också har med det här att man förstår att vi kan representera det som att vi kan representera ett ekvationssystem grafiskt. Vilket värde gäller för konstanten A om ekvationssystemet ska sakna lösning? Då måste ni spola tillbaks och fundera på, okej, vad var det nu det innebar om det saknar lösning? Okej, om vi löser ut y, rita upp funktionerna och om de funktionerna är olika
olika m-värden men parallella, så kommer ekvationssystemet att sakna lösning. Så det är det här med att vi har parallella linjer som är nyckeln till att lösa den här. Så steget här, det första steget, det blir helt enkelt att lösa ut y så vi får dem på y är lika med kx plus m-format. Jag döper dem till ekvation 1 och 2. Så ekvation 1 här. Jag behåller y i vänsterledet men slänger över mina x. Då byter de tecken. Jag slänger också över 8 i högerledet och byter den tecken. Sen delar vi på 2 för att få y ensamt. Så får vi minus 5x genom 2. Och 8 genom 2 är ju 4. Så då har vi ekvation 1. Ekvation 2. Jag skriver av den. Så 2x. Här vill jag inte ha a i nämnaren här, så jag måste ju multiplicera med a i täljaren här på alla termer. Multiplicerar med a på den första här så tar de ju ut varandra så vi får bara y kvar. Multiplicerar jag 12 med a så blir det 12a. Multiplicerar jag 2x med a så får vi 2ax. Och sen då så vill jag y ensamt, vilket innebär att jag slänger över minus 12a i högerledet och då byter ju det tecken och blir plus 12a. Så här nu har vi dem. Om det här ekvationssystemet ska sakna lösning så måste vi ha samma lutning. Och ska vi ha samma lutning här? Ja, då måste ju koefficienterna framför våra x-termer vara samma. Och vad har vi för koefficienter? Ja, k-värdet här är ju minus 5 andredelar. Minus 5 andredelar. Och k-värdet här, det är koefficienten framför x, den är 2a. Och frågan är ju, för vilket värde på a då? Saknar det här ekvationssystemet lösning? Ja, då är det bara att lösa ut a här ju. För vi har ju satt de här k-värdena lika med varandra. Så nu räknar vi ut för vilket a gäller det. Så om vi delar med 2 i båda led här. Delar vi ett bråk med ett heltal så vet ni att det är samma sak som att multiplicera nämnaren med det vi dividerar med. Så att här blir det ju minus 5 genom 2 gånger 2. En bra regel att kunna så går saker snabbt. 2 gånger 2 är 4. Så. Där har vi det. En sista check bara. För det här a så kommer ju de här två k-värdena att bli lika. Men vi måste göra en check att deras m-värde måste vara olika. Så 4 får inte vara lika med 12a, för att jag menar om k-värdena och m-värdena är samma, då är det samma funktion, då saknar de inte lösning. Då finns det oändligt många lösningar. Så vi måste checka så att 4 inte är lika med, vad har vi här nu, det här m-värdet. Så det här är lite svårare uppgift, 12a. 4, vi får se här nu när vi räknar, får inte vara lika med 12 gånger då minus 5 fjärdedelar, men vi behöver inte räkna längre här för vi ser att vi har ett negativt tal här gånger ett positivt vilket blir negativt och i vänsterledet så har vi ett positivt tal. Så att okej. Okay. Så här har vi det. Svar. Oj, det var inget snyggt A där. För A är lika med minus 5 fjärdedelar får de här två funktionerna samma k-värde, då blir de parallella. Vi har också checkat att de är olika m-värden. Och är de parallella, olika m-värden, så kommer ekvationssystemet sakna lösning. Så det är den här typen av uppgifter som kan komma på liksom det här med grafisk lösning. Ni gör inte den grafiska lösningen alla stegen som jag visade, även om det är bra att kunna, utan ni ska förstå att man kan representera ett ekvationssystem grafiskt helt enkelt. Att de två ekvationerna motsvarar två funktioner som man kan rita ut. All right. Snyggt. Inga problem. Nu ska jag i nästa video visa hur ni kan lösa ekvationssystem algebraiskt med en metod som kallas för substitutionsmetoden. Så vi ses där. Se till att prenumerera, tryck på klockan så att ni inte missar nya videos. För det kommer det ständigt i den här myskanalen.
Ha det fint hörni, så ses vi i nästa video. Over and out.